Under onsdagen så inträffade ett stort slagsmål med 50 personer inblandade vid Askimbadet i Göteborg. Askimbadet är ett populärt utomhusbad med tillhörande sandstrand dit många badsugna familjer drar sig på somrarna. Anledningen till det stora slagsmålet är nu läget oklart, men en person fördes till sjukhus och 4 anmälningar om misshandel har upprättats. Riks tog kontakt med polisen i Region Väst för att få mer information. Polisen fick larm klockan 22.30 igår kväll till Askimbadet. Där ska då ett flertal personer bråka och slåss. Det är både flickor, pojkar, män och kvinnor. Och när polisen kommer till platsen där så är det ett 50-tal personer som bråkar, tjafsas, folk som har slagit varandra. Och det är lite kaotiskt på platsen där med tanke på att det är så många inblandade. Sen var det som har startat det här bråket. Det finns uppgifter på platsen som säger då att det är ungdomar som ska slå mindre barn och så kommer föräldrarna till de här barnen för att undsätta ungarna och sen blir det vänner till de här ungdomarna som kommer och så eskalerar det här hela tiden. Det slutar med att polisen skriver anmälningar om 4 fall av misshandel. Ingen som är gripen, men det är flera personer som är identifierade. En målsägare är förd till sjukhus för kontroll. Det är ungefär det vi har nu, så det lugnar ju ner sig efter att vi varit där ett tag. Men ingen är gripen för någon misshandel. Men sen kan det bli så här efterhand också att de som anmäler misshandel vill också anmäla att de har blivit misshandlade. Så vi har nog både målsägare och misstänkta på platsen här. Ja, det här utredningen får gå vidare helt enkelt. Det här bråket då, vart skedde det? Var det uppe på land eller var det i bassängerna eller vet du några detaljer? Nej, det är på den stora gräsmattan som är vid Askimbadet ner mot vattnet. Så det sker alltså på land. Ingen som slängs i bassäng eller något sånt där? Nej, ingen sånt.